Nu så, varsågod. Mitt intryck och allas intryck är ungefär likadant. Jag tvivlar inte alls på att Tim var en sån sprudlande och glad och givande människa som du säger, såklart. Det är många som delar den uppfattningen och så verkar det vara. Men vi vet ju också om att Tim hade problem med droger. Och du har ju varit med honom väldigt mycket i festsammanhang, i privata sammanhang. Ni har träffats mycket och ofta. Vad vet du om detta? Jag vet att han har använt droger. Jag vet inte vilken slags drog och när han använde det. Men det är aldrig någonting som han har gjort framför mig eller någon i närheten. Har ni aldrig pratat om det? Nej, jag har bara frågat honom. Liksom. Nu senaste tiden så ser man ju klart och tydligt att han mådde betydligt bättre och brukade inte droger på ett sätt som han gjorde för flera år sedan. Han gick upp mycket i vikt och var väldigt fräsch och såg mycket, mycket bra ut. Mm. Vilket man oftast brukar göra när man lägger av med sånt skit. Mm. Men annars så kan inte du säga någonting om vilken slags droger eller på vilket sätt det hade förbättrats eller sådär. Jag vet bara att han inte tog på samma sätt som han gjorde förut. Okej, ja, tack. Det var jag inget. Inget ytterligare? Nej.